Har någon en visselpipa på sig? Dags att börja dra ut spelare nu. Alltså det här känns inte som liksom, ett bekvämt ställe. Liksom. Jag heter Vasiliki Mikopoulos. Och jag heter Michelle Råvik. Och vi kommer från HF Norr. Jag heter Tobias Henriksson. Och jag heter Albin Tuvesson. Och vi kommer från Handbollförbundet Syd. Att få äran att döma årets tjejfinal känns jätteroligt. Jag håller med. Jag är lika glatt och överraskad också. Att få bli nominerad till killarnas final här på Sverigecupen känns väldigt kul. Det ska bli en riktigt rolig match. En sjukt bra avslutning på den här Sverigecupen. Det är väl klart, det är många domare som är här och kämpar för samma sak. Så det är väldigt kul att få nomineringen till den roligaste matchen som prioriteras högst. Jo, vi blev båda överraskade faktiskt att få flickfinalen. Vi håller med att det är många domarpar som är här, men som sagt, en rolig överraskning. Det har varit en väldigt mycket varierade matcher med mycket feedback och både bra spelare och trevliga tränare. Så överlag en väldigt rolig upplevelse. Ja, håller fullständigt med kollegan här. Det roliga också att vi har fått döma från andra distrikt. Så man får se en handboll från hela Sverige. Så man känner att man blir lite annars begränsad i sina egna distrikt. Så det blir jätteroligt. Precis, det är sjukt kul att träffa massa olika människor från olika distrikt. Både domare och spelare. Och även att få uppleva massa olika typer av matchkaraktärer. Det är också extremt roligt att få så mycket feedback som man får av alla delegater vi har på alla matcher. Så det har varit en extremt rolig helg än så länge. Och hoppningsvis är den inte slut heller. Ja, någonting jag kommer ta med mig från den här helgen är all den feedback som vi har fått från alla delegater. Vi har fått jättemånga olika punkter som vi kan ta med oss hem och öva på de andra matcherna vi har hemma. Precis. Och implicera i den dömningen så att vi kan utvecklas till att bli ännu bättre. Ja, vi håller helt med. Vi har fått jättemycket bra feedback på olika punkter som vi kan utveckla och ta med oss hem och jobba mer med. Och fortsätta utvecklas helt enkelt bara. Nej, men helgens bästa har varit att vi har fått träffa så många olika domare och tränare och spelare och fått all just den feedbacken som är svår att få på något annat sätt. Framförallt för oss i norr så har vi inte riktigt den feedbacken som vi får här. Ja, jag håller fullständigt med. Vi har inte samma då möjligheter att verkligen komma ner här och få träffa sådana erfarna delegater och DO och DFK och andra domarpar också som man kan lära sig och ta nytta och ta med. Så, ja. Ja, jag vill också trycka på det Michelle säger, att få träffa så mycket olika domare från olika ställen och den gemenskapen vi har mellan oss domare. Mm. Ja, det har verkligen varit en helt fantastisk handbollsmiljö som är extremt rolig att vistas i och det skulle jag säga är något av det bästa av helgen faktiskt. Våra framtidsplaner är just nu bara att ta med oss hem och jobba med det som vi har. Fortsätta på att döma på nya nivåer och utvecklas. Sen vad det leder till i framtiden, det får vi se. Men det hade varit kul att komma högre upp och få döma i fler olika städer. Det är väl klart att det finns både långsiktiga och kortsiktiga mål, men tanken är väl att fortsätta utveckla så mycket som vi kan och bli så bra som möjligt. Gå uppåt i serierna, men klart att det finns en dröm om att döma ett internationellt mästerskap någon gång i karriären. Så det är väl lite det. Och bara ta ett steg i taget.